God morgon allihopa och välkomna till en ny video med mig, Dogge. Yes, en god morgon video igen. Del nummer 32. Om ni undrar vad jag gör nu så är det att min fot kliar lite. Så. Nu är jag uppe på del nummer 32. Det är helt sjukt. Och klockan är nu 9:30 på morgonen. Åh fy fan. Jag sa fy fan att det är förlåt för att jag sa det högt ens. Det är ju sista dagen på påsklovet nu. Det är en extra ledig dag idag. Så är det allihopa. Det är så där. Och idag kommer en video lite senare efter Nike the Circle K. Eller Statoil som jag kallar det för. Yes. Och ja. Jag gick bara dit och handlade lite godis igår. Så är det. En Oreo-godis. Oreo-godis i blågul plast. Och sen Nobless. Det var gott. Sen fick jag lite ont i magen efter det. Men varför tar jag med det? Typiskt mig. Ja. Fick jag något nytt att berätta till det. Sen vill jag. Och sen var jag ju ute med min pappa väldigt mycket i år. Som ni såg i videos här i år. Ja. Och det var jätteskönt. Fast det ska vara hett igår. Och jag ska bli lika varmt jag tror jag. Ja. För det ser ljust ut nu. Ute. Ja men för det var den här god morgon videon. Nu är 30 avsnitt helt sjukt. Se om vi kommer ut i 40 avsnitt. Givs det. Ska kanske 50. Jag vet inte. Nej. Men killen kom till att jag ses vi senare. Ni får en så bra morgon. Så hörs vi senare idag på kanalen. Hej då!